Det är 10-15 minuter till allt. Det är en vägen som är hjärtat. Ja, men de säger så att 10-15 minuter så kommer man till Kivik, till Borrby strand, till Simrishamn, till Tomelilla. Jag tycker det är suverigt. Ja, du tycker det är suverigt. Gud, vad underbart! Så det skulle behöva röjas upp mer här tycker jag. Liksom, inte bara ideellt, utan att de får hjälp där att röja upp ordentligt. Visar det sig att här i Gärsne så har det pågått, detta är 10 år, så har det funnits en liten handplockad grupp av språkrör som rapporterar till politiker och tjänstemän. Det låter ju väldigt, som en väldigt bra idé, om man träffas under lättsammare former kanske. Vi lyssnar av vad byborna vill, och det är så att den enskilde personen har svårare för att framfört än vad en grupp har. Och alltså vi gör ju då skrivelser till kommunen och försöker få igenom det som vi har, att man vill ha genomfört här i Gärsnäs. Vad är det som är unikt för Gärsnäs? Det finns ett arv, det finns en företagartradition som bygger på kontinuitet och service och mottagande. Och det där är lite hemliga verksamheter. Kommer vi fram till. Det är inte sådana verksamheter som man slinker in till ifall man inte vet om dem. De verksamheterna behövs också, tror vi, i framtiden. De som man bara råkar slinka in i. Men de här gamla goda företagen, de ska vi ta hand om. Vi kom bland annat in på det här kommunalhuset. Att vi tyckte man skulle se till att få någon verksamhet där. Vi hade på förslag Nova kliniken kunde kanske flytta dit. Någon tyckte att man kunde göra det till ett äldreboende. Men bara att det blev liksom något liv i fastigheten. Och vi var även inne på hotellet som då ligger mitt emot. Att det är ju en liten skamfläck för torget idag. Som man borde försöka göra något vid. Gällande kvaliteten på platserna så nämndes det att den ofta var bristfällig. Och det pekades ut behov av nya språk. Och tillbaka till de här privata initiativen så klipps det på eget initiativ i Jägarparken, så man kan gå i en slinga ut med staketet ungefär 1,5 kilometer. Vi pratar om kolonilotter vid den nybyggda Lyckan. Där blir ju en liten markremsa över i och med att det inte blir några husbyggda. Kanske de som bor där skulle vilja ha kolonilotter.